Och nu har vi en shotgun här istället. Nu jävlar. Öppna dörren! Hallå allihopa och välkomna till lite Slenderina Must Die The Cellar. Det här är någon sorts skräckspel på Crazy Games som verkade ganska bra. Jag vet inte, det ser ganska kast ut, men vi kör helt enkelt. Vi klickar new game. New game, play game. What? Okej, jag fick... De låste ner mig i deras källare, men jag fick i alla fall behålla min pistol. The fuck? Sluta! The fudge? Kan vi dra upp hit? Hallå? Ah, dörren funkar inte som den ska! Snälla, öppna. Men snälla, hör du? Så. Ah. Oh my... Vad fan kan jag ens hitta de här jävla notebooksen de här pratar om? Nej! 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 Sluta! Ni är så jävla elaka, vet ni? Oh my god. Jag är inte byggd för sånt här! Varför kör jag det här? Öppna dörren! Kan jag hitta någonting här? Collected one book. One of eight books. Vi har ett av åtta böcker. Men dörrjävel! Hallå! Så. Men du är så jävla äcklig! Jag ska in hit. Fuck you. Aj, nej, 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 nej! Stäng dörren! Stäng dörren! Spring! Bara spring, bara spring, bara spring! Bara spring! Vad händer nu? Hej! Hallå! Okej, spelet kraschade så vi får helt enkelt börja om. För fan alltså, på riktigt. Ska jag in hit igen? Ja, nu har jag glömt på att jag skulle, men jag tror jag sprang in hit. Sen här till höger. Ah! Igen! Jag trodde det var olika för vart de där spånen någonstans. Åh, herregud. Det är en shotgun! Oh my god! Dö då! Alltså, det är så jävla unfair! Hallå! Det är två stycken sådana där jävlar! One health, not even close! Hur healar jag? Okej, jag healar med tiden. Dö, snälla. Det kommer komma någon jävel bakom mig, jag svär. Jag vill inte det här. Varför gör jag det här mot mig själv? Här var det en notebook, eller? Här. Jag gör det här för er skull, okej? Okay? Likea videon, snälla. Jag har redan skitit på mig och det har gått typ 5 minuter. Och jag har skitit ner mig 2 gånger till och med. Från samma jumpscare. Jävlar, jag one-shotade honom. Det måste vara för att jag hade redan tagit damage på honom, eller? Oh, här har någon dött. Oh my Jesus. What? Det där var ju en del skott. Men kan jag få öppna den? Ah. Find storage room key. Okej, så jag behöver en storage room key. Var det här var en jumpscare? Tror det var en jumpscare här, man. Nej, här var jag ju. Men storage room key. Och här har vi en oändlig jävla korridor bara. Med två dörrar. Eller ja, den var ju den mest Den var ju... Jag sa oändlig korridor, men det var ju den mest oändliga korridor... Vad är det här? Skott. Sweet, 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 sweet. Va? Ja, den här var ju ganska dålig, du. My... Sluta med det här nu! Det här är inte ens kul spel. Det här är bara ju svårt och läskigt. Herre jävlar! Jag överdriver inte det minsta. Jag är inte gjort för sånt här. Var ska jag hitta en storage room key? Undrar om du kanske har en storage room key? Nej, men du hade ett jävla automatvapen åt mig. Illa. Eller ligger den kanske här inne? Ja, det gör den! Furnace room? Ja, inte det här rummet. Vänta, va? Furnace room key? Vart befinner sig ett furnace room? Det har jag ingen jävla aning om. Är det någon av dem här? Ja, kan man bara höja upp alla de där? Eller vad? Va?
Åh, ser jag som öppnade. Det var furnace room, okej? Okay? Och det var notebook här inne. What the fuck? Nej. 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 Så vi får börja om igen. Fy fan, det här är sista gången jag kör ett jävla... Det här är sista gången jag kör ett spel på fucking Crazy Games. Herregud, vilka jävla skitspel. Oh my god. Nej, vad för fan? Ser ni det där? Hur den bara rycker till? Hallå! Skjut dig för fan! Ja, ja, så vad ska jag göra? Tror jag är säker här i furnace room. Fast jag har inte furnace room key, nej. Jaha, de kan ju bara gå rakt igenom. Det är ju, men såklart, ja. Ja, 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 men varför skulle ni inte kunna det liksom? Såklart. Sådär, och nu har vi en shotgun här istället. Nu jävlar. Nu ska ni få se på vad ni har gett er in på, va? Jaha, du, där fick du ett skott i huvudet, va? Hur känns det? Extremt bra, hoppas jag. Jävla äckel. Ja, vad jävla skrikande på dig. Dörrar i det här spelet funkar inte heller som det ska. Nu fick jag furnace room key, det är bra. Jag har öppnat den där, men det finns... Nej! Ja, hitta 8 böcker. Okej. Jag löser det. Springer förbi dig, fintar dig. Ja, boom, öppnar det här. Öppnar det här? Nej. Ni måste vara döda då, eller? Nej, jag får bara inte öppna den där dörren. Okej! Snälla, kan jag få öppna dörrjäveln? Snälla, på riktigt. Snälla, öppna dörren. Tack. Fan, nu fick min kamera... jag glömde bort dig! Nu fick min kamera slut på batteri! Ja, det är lugnt, det är lugnt. Den har varit överhettad, men jag... Nu, jag kämpar på ändå, jag kämpar på ändå. Jag klarar det här, jag klarar det här. Så. Här har vi en nyckel. Som jag inte kan ta upp. Så här, det här spelet. Så där. Key room found. Required key found. Upp med dörren. Det är ett väldigt segt spel. Så där. Nu kan vi låsa upp den här dörren. Lås upp dörren. Snyggt, snyggt. 2 av 8 notebooks. Seriöst. Finns det någon nyckel här inne? För det... Det gör det. Fan vad jag inte tycker om det. Snälla. Måste jag stänga dörren kanske? Va? Vad fan? Ha? Nu har någonting väldigt märkligt. Och där kraschade det igen. Det har kraschat igen. Sådär ja, nu är vi tillbaka igen. Eller ja, jag är inte i spelet längre, utan jag är bara här för att säga att det här tyvärr är slutet på den här videon. Alltså det, spelet funkar liksom inte, så det är inte riktigt någon idé att fortsätta köra det. Men ändå, jag hoppas att du tyckte om den här videon. Och i så fall får du jättegärna likea och prenumerera. Och om du undrar varför mikrofonljudet just nu låter ganska kast, det är för att jag spelade in det från min kamera, bara för att det blir enklare helt enkelt. Det här är typ 2 timmar efter, cirka 2 timmar efter jag filmade förra sen slutet av förra delen, i alla fall, eller sen senaste kraschen, herregud, nu kan jag fan inte prata. Men i alla fall, som sagt, ni får ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hej då!